Gudstjänsten idag kommer ifrån Betelkyrkan på ön Hönö i norra delen av Göteborgs skärgård. Denna vackra ö är full av badvikar och vackra klippor längs med kusten. Och Hönö är inte bara känt för sin hönökaka utan också för den kristna hönökonferensen som infaller under sommaren då flera tusen besökare finns här på ön. Betelförsamlingen på Hönö tillhör den svenska och internationella pingströrelsen och församlingen bildades 1920. Dagens gudstjänst, den leds av Andreas Reinhardt som är församlingens pastor. Marianne Svensson kommer att dela med sig av sitt personliga vittnesbörd och välkända musiker och talare gästar gudstjänsten här i Betelförsamlingen idag. Ann-Jorid Agnell, pastor i Smyrnakyrkan i Göteborg, kommer att predika om Jesus som gick så långt ner en människa kan komma för att lyfta varje människa som vill upp och komma in i en gemenskap med Gud. Det blir mycket sång och musik i gudstjänsten idag och många välkända klassiska väckelsesånger kommer att framföras. Vi kommer att få lyssna till både Åstolpojkarna och Sam Westerberg. Sam Westerberg kommer att sjunga sånger av Einar Ekberg. Församlingens barn sjunger också under ledning av Emma Anhage och lovsångsteamet här i församlingen de medverkar under ledning av Jan Utbult. Ty jag är viss om att varken död eller liv, ja, ingenting kan skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Det utbrister Paulus i sitt brev till de första kristna i Rom. Med de orden så vill jag också hälsa dig så varmt välkommen jag kan till gudstjänst i Betelkyrkan på Hönö. Vi samlas frivilligt för att vi behöver det. För att vi vill möta Jesus och ta emot mer av honom. Vi vill ge uttryck för tron och Jesu kärleksmakt
genom sång, genom bön, genom gemenskap och tjänst. Tillsammans och personligt kan vi slutas in i en evig relation om vi vill. Vi får alla ta vara på Guds utsträckta hand och öppna famn genom Jesus. Tänk vilken glädje att vi får vara Guds barn. Han är alltid stark och han lämnar oss aldrig. När vi är svaga och inte orkar längre så bär han oss genom svårigheterna. Vi får lyfta våra händer och tacka Jesus för att han är den han är. Det finns ett namn jag ska där högst av alla. Mitt hjärta grips när jag det namnet hör. Och skulle du så en fantast mig kalla, det namnet mig ändå så lycklig gör. Det är så underbart det namnet Jesus, för evigt skall det bli min melodi. Det borgar för en full och härlig frälsning. Det löste mig från syndens slaveri. Det skänker tröst i sorgens dystra stunder, då allt i natt och mörker är förbud. När det ser ut som allting ska gå under, det ger mig hopp och tillförsikt på nytt. Thank you.
skall evigt leva, då man om andra namn ej längre ber. När världens glans och prakt ej finnes mera, då skall det stråla i all evighet. Det är så underbart det namnet Jesus, för evigt skall det bli min melodi. Det borgar för en full och härlig frälsning. Det löser mig från syndens slaveri. Marianne Svensson heter jag och jag tillhör Philadelphia kyrkan på grannen Öckerö. Jag tog mina första steg i missionshuset i Östra Husby på Vikbolandet. Men livets vägar är ju spännande. Och nu så är jag bosatt på ön Öckerö på västkusten med min man Werner och vi har barn och barnbarn. Jag är uppvuxen i en kristen familj och när jag var 12 år så bestämde jag mig att jag skulle döpa mig precis som Jesus gjorde. Fast han gjorde ju det i sjön Jordan. För mig har det alltid varit viktigt att ha Jesus Kristus med alla dagar. Den väg vi går genom våra liv är både lätta dagar men också svåra dagar och ibland riktigt svåra dagar. Bibeln, den är ju en fantastisk bok. Och för mig så är den både glädje och tröst i alla situationer. Jag har en favoritvers och det är Josua 1 och 9. Och det är i Gamla testamentet där Herren säger: har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Var då inte förskräckt eller förfärad, ty Herren din Gud är med dig vart du än går. Och Jesus, han gick såväl vanliga vägar som ovanliga och övernaturliga. Och jag har fått varit med om det övernaturliga då jag var allvarligt sjuk. Först fick jag prognosen cancer i hjärnan som efter en tid ändrades till 2 hjärnblödningar. Som utifrån den prognosen vid andra röntgen till läkarnas och min förvåning var mirakulöst hjärnblödningarna borta. Och jag är mer än tacksam att få vara med även om det och så påtagligt att Jesus säger på riktigt, även fast man vet det. Visst kan man ifrågasätta när man inte förstår, men att göra sin livsvandring med Jesus, det är stort och det är spännande. Man får ju själv välja, vill man gå med Jesus Kristus eller ej? Är du tveksam, så en hälsning ifrån mig. Tar du fram din konfabibel och lär känna den här Jesus. Han vill gärna möta dig. Han väntar på dig, han vill träffa dig. Så tar du med dig min favoritvers, Josua 1 och 9 i Gamla testamentet. Önskar dig Guds välsignelse och ha en härlig dag. Jag kom till hans lustgård allin, medan daggen låg kvar på var blomma. Och en röst jag hör som mig salig gör: du får till mig nu komma. Och jag hör hans röst i mitt eget bröst, och han säger att jag är hans. Sorg och oro flyr
där aldrig fanns. Han kallar med stämma så mild så att fåglarna upphör att sjunga. För den melodi med Guds kärlek i fly alla tankar tunga. Och jag hör hans röst i mitt eget bröst, och han säger att jag är hans. Sorg och oro, fly för en glädje ny, vars like där aldrig fanns. I lustgården dröja jag vill, men där utanför ropar mig nöden, och han ber mig gå till det fallna små. För dem han gick i döden, och jag hör hans röst i mitt eget bröst, och han säger att jag är hans. Sorg och oro, fly för en glädje ny, vars like där Jag vill läsa om Guds kärleksmakt från Paulus brev till Romarna kapitel 8. Vi vet att all samverkar för det bästa för de som älskar Gud, som är kallade efter hans beslut. De som han i förväg har känt som sina har han också förutbestämt till att formas till hans sons bild, så att sonen blir den förstfödde bland många bröder. Och de som han har förutbestämt har han också kallat. Och de som han har kallat har han också förklarat rättfärdiga. Och de som han har förklarat rättfärdiga har han också förhärligat. Vad ska vi nu säga om detta? Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Han som inte skonade sin egen son, utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än att också skänka allt med honom? Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Vem är det som fördömer? Kristus Jesus är den som har dött. Ja, än mer, den som har blivit uppväckt och som sitter på Guds högra sida och vädjar för oss. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Det finns en väg som vi vill gå. Den leder dit vi alla vill nå. Den räddar oss från syndens bittra nöd. Den ger oss liv, liv i överflöd. Kära vän som vandrar här, men trött och utan hopp du är. För dig står Jesus med sin öppna famn. Han säger kom och låt mig ta din hand. Tryggt vi går mot resans mål, och snart i himlens land ska nå. Där får vi se vår frälsare och vän, som fört oss hem till vårt rätta hem. Oh.
Guds sköna stad. Snart är den här, denna stora dag. Ja, det finns en väg som vi vill gå. Den leder vi alla vill nå. Den räddar oss från syndens bittra nöd. Den ger oss liv i överflöd. Den ger oss liv i överflöd. Det sägs att alla religioner leder till Gud. Att religion är som ett berg och på toppen av det berget sitter Gud. Och bara vi klättrar oss uppåt, mediterar oss framåt, kämpar på, så kanske vi kommer upp till toppen och får möta Gud. Och väl där uppe så har vi liksom bara tagit oss olika vägar uppåt. Det kan vara en spännande tanke då vi vet att nästan 90% av världens befolkning tror ju på Gud i en eller annan form. Och man kan tänka att med ökad utbildning och med vetenskap, med kunskap, så skulle våra föreställningar om Gud dö ut. Men andlighet och Guds längtan lever i allra bästa välmående. För det är som om någonting här inne ropar efter någon där ute. Och psalmisten sätter fingret på det där när han säger: som hjorten längtar efter bäckens vatten, så längtar jag efter dig, Gud. Jag längtar efter Gud, efter den levande guden. Djup ropar till djup. Kanske är det just det ropet som bäst bevisar Guds existens. Det blir som skaparens egen signatur i djupet av vårt innersta. Om vi ska hålla oss till vår bild då, så kan man säga att vi religiösa sökare, vi har en gemensam startsträcka. Vi börjar vandringen upp för det där berget i en universal längtan efter Gud. I en gemensam undran och nyfikenhet inför det osynliga. Men om vi tittar närmare på det där berget, så ser vi några spår som går en helt annan väg. De går inte upp för berget, utan de kommer från toppen och går neråt. Det är Gud som kliver ner. Det är Gud som blir människa. Och något av det allra vackraste jag läser i Bibeln, det är när det står så här: då steg Herren ner. Därför att de små orden gör hela skillnaden. Att Gud söker oss. Att Gud tar initiativet. Han blev som en av oss, levde med oss, gav sig till oss, dog för oss och gjorde det för att varje människa ska veta att Gud sitter inte på toppen av berget passivt, otillgänglig och undrar om vi orkar upp till honom. Nej, Gud tar kontakt och söker oss, erbjuder någonting mycket bättre. En religion erbjuder en relation. Du kan ha varm, naturlig, äkta relation med Gud. Då steg Herren ned.
Inte för att möta oss sökare på halvvägen. Nedstigningen var komplett, både kulturellt, ekonomiskt, socialt, politiskt. Jesus gick så långt ner en människa kan komma, ja, ända ner i dödsriket. Och det gjorde han för att ingen av oss ska behöva säga: du förstår inte mig, Gud. Vad vet du om att vara sjuk? Vad vet du om att vara fattig, att vara flykting? Du kan inte hjälpa mig. Jesus böjde sig ner. Och hans kärlek är som vattnet. Hans nåd är som floden. Söker alltid lägsta punkten. Så sträcker han sig ut för att famna de som är längst bort, längst bak. Och så lyfter han upp varje människa som vill in i gemenskap med Fadern. När Jesus tog avsked med sina lärjungar så sa han någonting lite underligt, va? Jag går bort, sa han. Och vägen dit jag går känner ni. Och en av lärjungarna då, och Thomas, han fattade inte vad Jesus pratade om. Hallå Jesus, vad är det där? Vad då vägen bort, den känner vi? Har du en adress till oss? Och det är ju så bra med våra frågor. Därför att det är just för att Thomas vågar fråga att vi får höra något av det allra viktigaste Jesus har att säga till alla oss som söker en Gud. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Jag är vägen. Inte den religionen, den läran, den tekniken, den kyrkan, utan jag är vägen. Och om Jesus bara var en god människa så är ju detta höjden av högmod. Och var han bara en religionsstiftare så är det hopplöst arrogant. Det är bara en sak som gör att anspråket fungerar. Och det är om Jesus faktiskt är Gud. Och om Jesus är Gud, då är det ju han som satt på toppen av berget. Som såg hur vi strävade för att nå upp till honom. Såg att vi kan inte frälsa oss själva, utan gav oss en bättre väg. Jag är vägen. Därför sa också Jesus: Guds rike är nära. Vänd om. Det betyder ju helt enkelt: byt riktning, gå åt andra hållet, för jag är inte långt uppe, högt uppe, jag är nära. Och när han hade slutfört nedstigningen från himlens oändliga rum så erbjuder han oss att ta plats i världens viktigaste rum, ditt och mitt hjärta. Han är nära varje människa som trevande, prövande, sökande viskar hans namn. Jesus Kristus, kom, var nära mig. Kom du då till sist, du var en främling, en mytgestalt som jag hört talas om. Så många hade målat dina bilder, men det var bortom bilderna du kom. Vi trodde du var användbar till sorg, vi skrev ditt namn på våra stridsbaner. Och vi byggde katedraler högt mot himlen, men du gick alltid mycket längre ner. För
du här, barn som ligger på ett jordgolv? Du fryser om vi inte griper in. Du rör vid kroppar, hatar orättvisor. Du bjuder älskande på moget vin. Du stiger upp ur alla tomma gravar. Du är den min som säger det. Du kommer som en flykting över bergen. Du följer oss dit ingen annan mår. För du är den sång om livet som jag glömde. Den sanning jag förrådde dag för dag. Jag svek mig själv, den spegel som jag gömde. Bär dina bråddjup, dina anletsdrag. Kom närmare, bli kvar hos mig, det mörknar. Och kanske ljusnar det på nytt. Mitt liv ska bära mig, jag hör en koltrast som sjunger timman innan gryningen. Som sjunger timman. Innan gryningen. Vi ber och öppnar våra hjärtan i tron. Gud, tack för din enorma makt och helighet. Tack också för din eviga nåd och kärlek som sträcker sig genom död till evigt liv. Du känner oss utan och innan. Ändå älskar du oss mer än någon annan. Frisäg oss från vår skuld, skam och tillkortakommande. Vi vill tro att budskapet gäller oss och att vägen till fadershuset och det eviga ljuset är öppen just nu, idag, också för mig och oss alla. Fyll nu våra liv med din kärlek och frid, med förvissningen om att du är vägen, sanningen och livet för oss. Vi ger dig rum och kärlek och ber om mer av dig själv i våra liv. Vi ber Jesus Kristus, vår frälsare och Herre, i ditt namn. Amen. Vi får också tillsammans med hela Guds familj be den bön som Jesus lärde sina lärjungar att be. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen. Så på jorden, vår dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåta den oss skyldiga är. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Till riket är ditt, och makten, och härligheten, i evighet. Amen.
Att vara hel som människa är vårt djupaste behov och längtan. Den längtan får många olika uttryck, inte minst genom våra relationer. Svaret på vår existentiella längtan finner vi i Gud. Gud relaterar till oss genom sin skapelse, naturen, genom sitt ord, Bibeln, genom medmänniskor som tror på oss, men mest av allt genom Jesus Kristus, sin son, som är sann Gud och sann människa, full av nåd och sanning, som evangelisten Johannes skriver. Vi tror att denna gudstjänst också visat på Jesus och på vårt behov av honom. Relationen till honom är livets källa, dess kanal och riktning. Den som söker ska finna. Som delar av hans gemenskap så önskar vi dig Guds välsignelse och hans frid. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. I Västerhavet, där de röda bergen vilar, där jag kan se solen gå ner igen, öppen horisont. Dit längtar jag ofta, där har jag en del av mitt hjärta. Där himmelens blåa färger möter havets blå. Där himmelens blåa färger möter havets blå. I Västerhavet rör sig vindarna längs kusten. Där bor ett folk som har lärt sig att havet ger och tar. Där formas tron på Gud, på döden och på livet. För många har havet blivit en stilla oskyld grav. För många har havet blivit en stilla oskyld grav. Jag ser dig gå där på vår strand, där vågorna slår mot land. Skummet yr kring dina fötter, vinden fångar ditt hår. I Västerhavet, det mäktiga och det vida, där glider båtar från land ut på bottenlösa djup. Där häver vågorna sig och måsar svävar i frihet. Jag längtar till havet, där jag får vila ut. Jag längtar till havet, där jag får vila ut.